Olli, ni har haft träningsläger i Tyskland. Lite, kan du dra lite om lägret som har varit i Tyskland? Nej, men jag tycker att vi har haft en bra läger. Alltså, tre matcher som var jättetuffa alla. Vi torskade två de första mot två bra lag som hade så att säga alla spelarna med. Hamburg och Gummersbach. Den första matchen var kanske inte den bästa. Men andra matchen var bra anfallsmässigt. Men andra matchen var inte så bra försvarsmässigt. Men den tredje matchen, där tycker jag vi lyckades med det mesta. Och vi får testa många grejer. Så jag tycker vi är redo för säsongen. Vad tar ni med er ifrån det här lägret som grupp? Att vi spelar mot toppklubbar i Europa. Så det är alltid roligt att spela mot sådana klubbar i Bundesliga. Så vi tar mycket med. Vi spelar mot lag med otrolig fysik och straffar oss varje gång vi gör fel. Och vi tar mycket med, tycker jag. Nu väntar ju ännu en toppmatch som går i Danmark på fredag mot Aalborg, där vi har våran gamla mittsexa Felix Möller med. Hur blir den här matchen, Olli? Den ska bli kul att spela. Jag vet inte hur många spelare de har med av de som har varit med till OS. Men oavsett ska det bli en kul match med mycket folk på läktaren. Och sen blir det extra roligt att spela mot Felix Möller. Där jag hoppas jag kan vinna några mammandueller mot honom. Hur mycket har ni tittat på Aalborg och hur mycket har ni lagt vikt vid det de här dagarna? Vi startade idag att kolla lite på Aalborg. Lite försvarsmässigt idag och sen är det anfallsmässigt imorgon. Vi förbereder oss som en vanlig match i handbollsligan och Europa League. Så det ska bli kul. Hur blir det att möta Felix? Måste vara speciellt både för er i laget? Ja, det ska bli jättekul. Jag och Felix, vi är bra kompisar nu. Det ska bli kul att träffa honom igen och att spela mot honom. Jag tror han vet många grejer om mig som handbollsspelare och jag vet också många grejer om honom. Så det ska bli kul. Då säger vi stort lycka till, Olli. Tack så mycket.